Men om vi börjar med Hydra. Hydra suger, klubbra. Hej alla dramaälskare, välkommen tillbaka till YouTube Sveriges absolut största nyhetskanal. Jag är en host Clue och idag har jag med mig Göteborgs finest Adrian Montin. Kul att ha dig här. Tack, det är jävligt kul att vara här faktiskt. Ja. Alltså, man tycker ju alltid om drama så länge man inte med. Eller hur? Så det är härligt. Och det här är en sån här specialare som ni känner till när jag är med mig en gäst. Vi levererar nyheterna också, pratar och ser vad vi tycker och tänker om allting liksom. Mm. Och det kommer vara speciellt kul att ha med dig idag eftersom att vi kommer prata lite grann om Jasse, Diana och Pau-dramat. Och du känner ju till det här också. Jag känner till det, precis. Så det blir väldigt spännande. Men hörni, det finns en länk överst i beskrivningen till hans kanal. Gå in och ge lite kärlek, prenumerera. För er som gillar drama, det händer mycket drama på hans kanal. Det kommer hända mer drama. Jag har märkt att YouTube bara älskar drama. Så att jag får bjuda på lite drama helt enkelt. Exakt, så vi rullar rakt in i dagens nyheter. Okej, känner du till de här Mirabel, Josefin och Vanessa? Bror, jag har ingen aning alltså. Vad är det då? Det är drama. Okej, så först ut har vi alltså Josefin Ottosson och Mirabel som gjorde en video där de tyckte till om olika YouTubers. I den här videon så väljer de att tycka till om Vanessa Löf. Mm-hmm. Och de säger helt enkelt att hon har en jävligt skev åsikt. Men det som Vanessa tycker är väldigt konstigt är att de jämför henne med Krille Berg. Vet du vem Krille Berg är? Ja, han har hört lite. Och för att fatta mig kort så har jag alltså de här samma åsikter i stort sett. Okay. Bara det att Krille är, han är värre. Extremare. Han är extremare. Okej, okay, så de röstar också SD, men... Jag vet inte vad hon röstar på, men, okay, men det verkar som att de har lite olika politiska åsikter. All right. Men i alla fall, det de säger i den här videon är alltså då att Krille Berg får man ta med en nypa salt och han är väldigt rolig. Mm-hmm. Medan de ger en massa skit till Vanessa. Ja. Så dubbelmoral. Ja, typ. Lite grann. Okay. Så jag tänkte kolla vad tycker du om det här? Alltså först och främst, det känns som att tjejer alltid är sån här. Ja. Alltså tycker du inte om den ena tjejen så spelar ingen roll om hon är alltså någon saint från himlen liksom. Ja, men de ger skit liksom. Och om det är så att alltså de tycker att Krille är rolig men inte Vanessa är rolig fastän det är typ identiskt, så har det ju bara att göra med att man inte tycker om just ja, den personen. Ja, men det är exakt det jag tror också. För Vanessa menar på i sin video att de båda två har ADHD. Alltså hon och Krille. Båda två har extrema åsikter. Bara att Krille är här uppe och hons skämt är här nere. Och hon är där nere också jämfört med han eller? Ja, det tycker du. Jag har inte så jättebra koll på Vanessa. Men jag har bra koll på Krille och jag tror att det stämmer. Ja, okej. Annars har man läst om det liksom. Ja, men jag menar Krille kan ju dra världens jävla skämt. Och det är så här, jag ska bränna upp Pride-tåget och vet, han vågar ju säga sån här grejer offentligt. Okay, ja. Så därför tror jag att Krille är mer extrem. Och jag tycker det är väldigt konstigt då att tjejerna tycker att att han är okej okay, men det är okay inte med han, att man får ta med en nypa salt liksom. Hur gamla är tjejerna? Uff, jag vet inte. De är väl i din ålder lite yngre. Typ, ja. Jag vet inte. Det låter bara som att det är några tjejer som inte tycker om den andra tjejen. Ja. Alltså, ja. De får bra content. Det är bara drama baby. Det är drama all the way. Eller hur? Okej, vi går vidare och pratar om Anis Don Demina som nu ska ut på tour. Och han har nu bekräftat att det kommer vara en DJ/rapping tour. Mm-hmm. Och då är min fråga till dig, vad tycker du om att han promotar sig på två olika sätt? Att han både är rappare och DJ, blir det lite konstigt? Alltså det kommer ju vara svårt för honom att göra båda sakerna samtidigt. Helt klart. Så att man får väl välja. Och som jag ser, jag tror att han brinner mer för att rappa musiken nu när han har fått in en fot på den liksom i Universal och allting. Och det är väl klart att man ska testa vingarna liksom. Ja, och DJ-ande kan han. Så att han kommer väl göra både och. Men fokusera på det han tycker om. Men blir det lite konstigt eftersom att man ser ju han som en DJ? Jo. Då vill man väl alltså bygga. För Spotify har ju varit så här ett par DJ-låtar liksom. Och nu har det gått över till rappen liksom. Och sen nu är det lite svensk rap. Så att han kör ju båda två på samma profil. Det blir lite bäng, men han får i slutändan får han väl bara välja helt enkelt vad han tycker alltså så här, eller så får han gå ut med det till sina följare att liksom så här, det här är det jag brinner för. Lite som dig typ. Ja. Alltså du håller på med YouTube, men du har ju hela tiden musiken på sidan liksom. Och
fan, blowar musiken så blowar ju musiken. Ja, men det är ju så. Men Anis är ju en trendsättare. Ja. Nej, men Anis är min brors. Big shout out till dig. Han kommer la DJ när han är hes i rösten. Typ. Vi går vidare och pratar om Shazam. Vet du om Shazam? Ja, det är han freestyle rapper. Ja, exakt. Han är tung. Ja, han är fet. Han gör ju också barnmusik, mm-hmm. barnböcker. Mm-hmm. Och nu ska han även få göra ljudbok. Okej. Okay. Det är lite spännande. Ja. Vill du höra hans röst? Jag har hört rösten. Det kommer låta som en barnbok för danska barnen typ. Jag vet inte, de flesta barnen kommer säkert ha svårt att lyssna och höra. Jag bara ens fatta vad han säger typ. Jag hoppas inte han ska lära barnen att säga nej. Nej. Nej, lite roast till Shazam. Shazam är också min brors såklart. Ja. Han är tung på freestyle. Det är hands down. En av de absolut bästa i Sverige. Inget dåligt att säga om det liksom, men... Ja, får se med den här barnboken. Okej, nästa nyhet är ju Verse. Har du någon bra koll på honom? Jag vet, han är en ung svensk rappare. Varit med i lite drama. Bifat med lite olika folk. Det är typ det jag vet om honom. Ja. Konstigt att du vet att han är en rappare. Han har typ släppt en låt tror jag. Ja, men det är typ det, ja, men det, är så här, det för att... Han släppte en låt som gick viral, vilket är helt sjukt. Det är förmodligen den jag har hört liksom. Men i alla fall, Verse, han har fått 100,000 prenumeranter på sin andra kanal nu. Han har alltså två kanaler med över 100,000 prenumeranter. Damn boy. Kan du inte ge en kanal till Adrian? Eller hur, fan, jag sitter på 7,000 prenumeranter. Vad fan menar ni? men det jag tänkte kolla med dig och det här med Verse, Verse-effekten som jag kallar det. Okay. Han gjorde en video igår där han pratade om Pau i ett negativt syfte, om att Pau har hybris och att hon egentligen, alltså hennes Instagram är typ så här död, hon har 160 000 följare någonting, får typ 1000 likes. Att hon borde helt enkelt förstå att hon, det är ingen som, det är done. Hon är ute liksom. Han säger typ skaffa familj, sök inte till, han bara söker inte till Paradise Hotel varje år. Och Pau fick sjukt mycket hatkommentarer igår. Ja. Vad tycker du om den här effekten av att liksom folk, alltså, har den publiken liksom? Jag tycker du ska få göra video om vad du vill, snacka om vad du vill, roasta vem fan du vill, men försök ha något litet ansvar gentemot dina följare, för att det är så här. Jag tror inte han, alltså, personligen tycker någonting dåligt om Pau, men när hans följare liksom bränner av 5000 kommentarer som är negativa på hennes Insta, så det spelar ingen roll vem det är som hade fått 5000 negativa kommentarer. Man tycker inte, alltså, så här, du vill inte vakna upp till det, så det är ingen bra start på dagen. Nej, verkligen inte. Det är en sjuk effekt han har, så här. Jävligt sjuk effekt. Låt han fortsätta roasta, smosta, ghosta, låt han göra vad fan han vill liksom. Men fan, jag vet inte, försök säga till de yngre publiken och bara ta det lite tranquilo med hatet liksom, för att det är tillräckligt med drama överallt på YouTube. Så vi behöver inte, hat behöver man kanske inte då, men rosa på liksom. Jag tycker ändå sjukt att han har den effekten av att, alltså, folk går in i döden för honom. Alltså, det är så, eller? Ja, säger han någonting då är det så liksom. Fan, jag ska faktiskt gå in och kolla lite på hans videos. Du kanske kan skapa ditt första drama med Verse. Ja. Det blir beef man. Okej, vi går vidare. Vi pratar om Felicia Bergström som för ett par år sedan gjorde en sån här undersökning där hon hittade att hon hade en cysta på 5x5 centimeter på sin ena äggstock. Ja. Hon har nu gjort ett nytt test och den här har växt. Mm. Och hon kommer nu få göra en operation. Just nu så är den 15x20 centimeter. Vilket är sjukt tråkigt. 3 gånger så stort liksom. Ja, det är typ som en tennisboll kan man säga. Sjukt tråkigt. Och förhoppningsvis så är det väl inget allvarligt. För cysta kan väl bli till cancer, eller? Jag vet inte, men det är, alltså, antingen är det väl att man lyckas ta bort cystan, eller så måste man ta bort hela äggstocken. Och i vissa fall så måste man ta bort båda äggstockarna, tror jag det, och då kan man inte få barn. Så det är jättesynd, och förhoppningsvis så kan hon bara få bort just den och kanske... Och så blir allting bra igen. Ja. Ni får gärna gå in på hennes kanal, sprid lite kärlek. Det är väldigt tråkigt när sånt här händer. Okej, vi har kommit fram till den sista nyheten. Det här har blivit som en podcast egentligen. Ja, men lite bättre än att bara sitta och snacka skit. Faktiskt. Det här är ju sista nyheten. Och det handlar ju då om det här dramat. Det är ju Pau, Diana och Jasse. Som ni känner till från mina två senaste nyhetsvideos, så har det varit en del drama mellan dem. Och nu har också Pau kommit ut på sina sociala medier, alltså Instagram, och pratat egentligen om incidenten som hände i förrgår, där det skulle tydligen ha varit ett slagsmål mellan Pau och Jasse. Och Pau sa så här: hej på er, det har blivit jordens jävla hatstorm runt mig just nu.
Jag har fått extremt mycket hat. Massa youtubers gör videos om mig. Jasse sa att jag slog henne igår. Det var såhär, Jasse var ute med Vlad. Jag gick fram och hälsade på Vlad. Så gick hon iväg och sen kom hon tillbaka. Och så fick hon dra Vlad ifrån mig. Typ, eller från att hon var ute med honom liksom. Han skulle inte stå vid mig, typ, tyckte hon. Och då typ såhär, är hon jättekort. Och jag har jättehöga klackar på mig. Så jag klappade henne på huvudet såhär. Och asgarva. Och sen varje gång hon gick förbi mig så klappade jag henne på huvudet. För att hon gjorde ju som sagt en YouTube-video om mig. Där hon snackade extremt mycket skit om mig. Och säger att jag bara hängt ut henne från ingenstans. När det var hon som hängde ut mig från ingenstans. För att jag sa att jag inte ville vara hennes vän. För jag tycker att hon är en människa som bryr sig mer om status än vänskap. Och det tycker jag är fel. Jag fungerar inte så, men vi alla är olika. Vad, har du någon kommentar till det här? Alltså jag gjorde ju också en video och snackade lite om det. Chassi tycker att allt det här är jobbigt. Alltså hon vill inte ens ha det här dramat. Men folk blåser upp det. Jag ser i min video att jag inte visste om det var box eller vad fan det nu var. Hon säger att det var lite klapp på huvudet. By all means, ja, det är ingen fight. Och jag påstår inte att det var någon fight heller. Men när du går runt och klappar någon på huvudet, är ganska nedvärderande. Och i vilket sammanhang man än gör det, så jag vet inte, det är bara fel sätt att hantera en situation. Och om det är så nu att då hon inte vill vara vän med Jesse och allting, varför klappa på hennes huvud? Låt henne bara gå förbi då, om hon är 1,40 kort. men en sak jag tänkte från den här videon är ju att du har ju varit tillsammans med Jesse. Så du känner ju henne lite. Jag känner också säger, pausen innan. Alltså? Ja, då passar ju den här skitbra. Ja. Men hon säger ju, Paus säger ju i den här videon att Jesse bryr sig inte om vänskap utan bara kändiskap och status. Vad har du för kommentar till just det som känner Jesse? Grejen är att Paus inte varit... alltså det är delvis lite rätt, men delvis ändå inte, för så här är det. Jasse vill inte beblanda sig med folk som har kanske vissa starka åsikter om just det här med SD och allting. Och Pau har varit en person som gärna vill öppet vara det här med SD. Hon hon dejtade han här ungdomsledaren, vad fan det heter, för ungdoms... Okay. För SD eller? Ja, exakt, för deras liksom ungdomar. Ja. Och du vet, så här, hon var stolt över det. Och Jasse är sådär... Hon dejtar mycket ungdomar. Ja, det gör hon. Det kan man också göra en video. Men det gör hon. Och Jesse var lite bara som bara, nej men i sådana fall tar jag avstånd liksom så här. För att hon har mycket invandrarvänner. Hennes pappa kommer från Iran liksom. Flydde kriget där. Och hon har starka åsikter om det. Och de drog inte jämnt. Och Pau vill gärna yttra sig för att hon vill göra saker som blowar liksom. Och säga saker om SD blowar liksom. Vare sig det är positivt eller negativt. Så till att... Det är en vad ska man säga, det är två kycklingar som slåss. Typ lite så det, hon sa så, han sa så, hon sa så, han sa så. Lämna bara varandra i fred, klappa inte henne på huvudet. Chassi säger lite saker om dig på hennes kanal. Så har ni det klart liksom. Jag tycker det är tråkigt att deras relation och vänskap har gått till den här gränsen. För att de har varit vänner typ i 10 år. Alltså såhär, svinbra vänner allting. Har de växt upp tillsammans? Jo, men alltså typ, innan Paradise och sånt där. Jo, alltså såhär, sen de var typ 16, 17, 18 där någonstans. Såhär, precis innan någon av dem gjorde första PO tror jag. Så de har hållit ihop tvärlänge. Och nu har de kommit till den här gränsen liksom. Och Stockholm är ju såhär, huvudstaden för PK-människor. Så att det, tyvärr är det så. Man måste vara lite försiktig. Man kan förlora samarbete. Man kan förlora, du vet såhär, pengar som alltså såhär, ens intäkter helt enkelt liksom. Och, alltså jag tänker lite grann på det. Vi som håller på med sociala medier, är inte vi alla lite kändiskåta? Det är klart, alltså alla vill ju bygga upp sig själva. Så exakt. Är det ju, alltså det är, fan, han bjuder in mig hit, jag kommer inte tacka nej liksom. Nej. Alltså, det är så det funkar. Men så blandar man sig gärna med dem som man diggar också, sen liksom. Får man ju säga att det är också bra för mig att du kommer hit. Som faktiskt har varit tillsammans med Jasse och känner till allt det här. Ja, exakt, exakt. Är det något, så här, något hemligt skvaller som du kan avslöja här med det här triangeldramat Jasse, Diana och Pau? Är det någonting som inte vi känner till? Så här var det, jag sa igår att jag satt på info om hela situationen. Jasse har gjort en video innan. Och idag fick jag höra att Diana nu har kommit med ett svar till den här infon då som vi gick ut med. Och jag vill inte säga allt för mycket heller, för jag vet inte hur mycket Chasse tycker att jag ska säga, för att det inte är min... Jag kan ju säga det jag avslöjade på min nyhetskanal igår. Och då läste jag upp en text som Diana hade skrivit till mig, där Diana förklarar situationen att Jasse hade sprungit runt i lägenheten, det var efterfest. Och hennes kompis ringde och hade tröttnat på Jasse liksom, hon är här och stör och lalala. Och då hade hon skämtat, säger hon då, att ja men lägg en sumpil i hennes drink och så skrattat liksom. Det är typ det som den infon vi har fått. Typ så har jag hört det också. Och
uppenbarligen den här mellanvännen då, mellan Diana och Chasse, hade inte uppfattat det som värsta roliga skämtet. Så hon hade berättat det för Chasse. Chasse tyckte det var jävligt obehagligt skämt. Även ifall det kanske bara var 100% skämt, så kände hon att det var obehagligt. Mm. Och därför kände hon inte heller att de skulle bo tillsammans, för att det var otryggt liksom, för att hon kände att men vad fan. Typ såhär, visst du skojar om att ge mig sömntablett liksom, men det är inte jätteskoj typ. Och så det är kontentan av det hela liksom. Och jag fattar Chasse liksom, att känner man sig otrygg när man bor med någon, så fuck it, alltså bo inte med varandra då. Och sen har det blivit lite skitsnack, så alltså jag vet att Diana har gått ut och snackat lite skit. Chasse har säkert också gått runt och snackat lite skit i Stockholm liksom, på events och fester och klubbar och allting. Men slutet av dagen så skämtar man inte om att droga sin polare. Så tycker jag i alla fall. Men tack så hemskt mycket för att du var med idag. Tack att jag fick komma. Det var skitkul. Och glöm inte av nu, spana in hans kanal här nedanför i beskrivningen. Vad gör du på din kanal? Det är en del roast har jag hört. Alltså, jag vill bjuda in folk, snacka om allt möjligt. Händer det något känsligt som det här med den här kvinnan i tunnelbanan i Stockholm, vet, jag vill kunna bjuda in någon, vara lite opartisk, sitta och diskutera det. För att, som sagt, Sverige är PK. Sen kommer säkert roasta en och annan jävel som jag inte tycker om liksom. För de förtjänar det. Men jag fick höra lite så här sneak peek att du kanske ska göra en video på... Okej. Alltså det finns vissa människor i Stockholm jag inte tycker om, och som jag inte tycker jag tycker inte om dem helt snabbt. Så jag kommer roasta dem. Och vem är först ut? Det är en av de första 5 bokstäverna i alfabetet i alla fall. Vi lämnar det där. Ha koll på hans kanal ifall ni vill veta vad som kommer att hända där inne helt enkelt. Och prenumerera på den här kanalen om ni diggar nyheter och vill ha koll på vad som händer på vår svenska plattform. Så ses vi när vi ses. Peace. Peace.